börjar om. Alltså, fan Hon börjar om. Ja, börjar om. Vad ska jag berätta nu då? Så var de rakt ner, eller? Hejdå. Hejdå. Okej, åk på riktigt nu. Okej, nu ska jag åka när jag sitter där. Så här. Hejdå. She's gonna die. Nej. Okej, jag går in och visar. Då är det snabbt.